Andreas Wilson, sitter du och gäspar? Va? Nej. Sitter och blinkar. Är det för att du har en internationell karriär? Är du jetlaggad? Är det det? Vet du vad? Vi hade det lite på känsla. Så att för att hålla dig vaken har vi tagit hit stjärnskottet Hanna Lindblad, Carl Dajal och René Miro! Stilla natt med tusen stjärnors ljus. Nu hörs ljud av tidningsbud i ett morgonsömnigt hus. Så god morgon, hör fåglar sjunga glatt. God morgon, god morgon i kör. Snille, det var vi som fixade till det. Filmen som vi såg igår var inte värd entré. Men gör vi så vi kom på, då blir det här en stor succé. Såklart, god morgon. Vilken härlig morgon.